coolt. Jäkligt coolt. Verkligen. Månader sedan att han tränat på här. Men du har spelat gura innan? Nej, han har inte gjort det. Va? Nej, han har inte rört en gura innan. Han har gjort piano innan. Mycket bra. Ja, mycket, bra. Mycket bra. Ja. Coolt. Ja, jag kryssar ju det här. Och det berodde inte på att du inte hade talang. Men underhållningsvärdet på det här är inte så starkt, så jag tycker det platsar där, tyvärr. Ja, instrumentalmusik tycker jag lätt kan bli ganska tråkigt att lyssna på. Men det här är ju varken tråkigt att lyssna på eller se på. Du gör det med en extrem känsla. Jag personligen skulle lätt köpa en platta med dig. Jag skulle lätt gärna gå på en konsert och lyssna och se på dig. Tack så mycket. Ja du, Linus. Jag måste säga, om man kan göra och åstadkomma det du gjorde efter bara 10 månader, då finns det möjlighet att du faktiskt är vad vi söker. Så att, definitivt grönt för mig. En till nu. Om man på 10 månader kan ha blivit så här begåvad, då kommer du gå riktigt långt.